Det är en utmaning att försöka lösa Alzheimers gåta. Och vi som forskar och som också träffar patienter som har sjukdomen, vi är övertygade om att vi kommer att besegra sjukdomen. Alzheimers sjukdom är en av våra största folksjukdomar. Och det är så många som är drabbade av sjukdomen och det leder till mycket höga vårdkostnader. Det är nära 70 miljarder per år. Och på så sätt större kostnad än hjärt-kärlsjukdomar och cancer tillsammans. Det kan tänkas att vi ligger bara ett par år innan det blir ett stort genombrott. Men för det behövs pengar. Och om vi inte har forskningspengar så stannar forskningen. Därför är allt stöd till Hjärnfonden mycket viktigt.